Ta knipan här. Släpp in den nu. Ja. Ja, snyggt. Välkomna till ett nytt avsnitt av Bra jakt. Idag är vi ute i skärgården för att jaga sjöfågel och då primärt knipa. Det är ju så att det har ju varit väldigt kallt, som ni många vet, här efter nyår. Och det har gjort att det har frusit i stora delen av inre skärgården. Vilket gör att det trycker ut kniporna till att samlas i väldigt stora mängder. Så att idag är det bara någon minusgrad, ganska lite vind, sol och fullt med knipor. Häng med. Nu. En knipgubbe bak. Sliskrock. Kör den. Ta den. Så, här, Anders. Här. Släpp in den, nu. Nu har du kommit igång. Nu är den rakt fram. Där ska du ha en till. Det här blev ju succé direkt. Vi har ju så knappt hunnit komma på plats så det har vält in fåglar här. Först skyggade de lite och vände bort, men nu kommer de bara in och slår hela tiden. Vi har skjutit kanske ett 15-tal fåglar som har drivit ut lite och då har fåglarna börjat att slå ute på de yttersta fåglarna som är döda. Så Mattias kommer att plocka in dem nu så att vi får dem att slå här närmare. För att det blir helt plötsligt 35, till och med 40 meter. Det är för långt, märker man. Vi skjuter med wetland stål 3er, vilket är nog lite grova hagel. Man kanske ligger upp till 4er, 5er. Men det är, man märker, man ser över vattnet att svärmen, den tar rätt över fågeln. Men det är ju för stora hål i svärmen. Ibland. Och ibland är man inte där fågeln är med svärmen heller, kan meddela. Här har vi knipan. Här är ju hanen. Ja, just det. Med... Ja. Ja, ja. Och sen har du ju... Men vad i helvete vad den ska... Kolla, vilken fågel. Här har du ju skrak. Herr och fru storskrak. Hane och hona. Ja, just det. Ja. Ja, vi kan ju titta på dem sen. Ja. Nu, svinga med nu. Ja, snyggt. Snyggt. Jag skulle tro att den första är en skrak och den andra är en knipgubbe. Ja, just det. Där nu ser du skillnaden ganska tydligt. Nej, hur. Den är ju mindre, kortare hals, lång hals på. Ta knipan här. Men
Det är ju direkt något speciellt när det är vilda fåglar. Ja, men så är det. När det är helt vilda fåglar. Det är... Och miljön och alltihopa är ju lite annorlunda. Nu har vi en gubbe på gång här. Ja, det är din. Kommer ett gäng från vänster också. Tre stycken till. Nej, skrak. Åh, vigg. Ah, snyggt! Ja, snyggt. Nu stackar vi! En sån kan man väl titta. Ja, kommer de in så. Det där hade ju varit snyggt om de där klumpedunsarna hade brakat in här. Jag tror den har med den där mer. Mm. Så, och där kan vi se en... sån ung gubbe. Det är det bra. Ja, Mattias, senast jag tittade på det här var väl på jägarexamen i stort sett. För de här får knipa kan man ju se och vigg kan man ju se ibland liksom inåt landet också. Lite grann. Det är väl det som många har jobbat med på jägarexamen. Ja, alla de här dykänderna eller alla änder överhuvudtaget. Men så ser man ju här nu av storleks liksom skillnaden. Om vi då har en storskrak och så har vi en vigg eller en kniphona. Ja. Liksom. Och då, hur långt bort är den och hur fort det går och så vidare. Så att, ska vi gå igenom vad det är för olika arter vi har? Den stora bjässen där då, storskrak, ja. Hanen, fiskätare, någon slags kusin med skarven kan man säga. Just det. Sen har vi samma typ av näbb där för att kroka fast. Och den har vi bara... Vi har inte skjutit så många av den för att du anser att den är inte riktigt lika god som de här andra små godingarna. Man är ju bortskämd så. Vi hade ju kunnat skjuta väldigt mycket. Ja, det är gott om skrak nu. Jag vet inte om de gynnas av att det är mycket spigg. Ja. Jag tycker den har ökat väldigt mycket. Så. Just det. Och det är hanen. Och här är honan. Och det är honan, ja. Precis. Så. Men ser ni som kommer här i solen, det här är gulaktiga ljudet i ljuset. Fick vi väl här. Nu kommer fler, vi ser dem landa hela tiden. Så, det är dem, ja. Den sorten. Och sen är ju den, liksom huvudmålet för dagen, knipan, ja. Den är ju, tycker jag, är ju fantastisk. Rolig att jaga, jättegod att äta, ja. Snabb och har ett fantastiskt vingljud. Ja, man hör ju på långt håll. Ja, på långt håll när den kommer. Ja. Och du sa det, man ser på när de börjar slå att de fäller ut, när de fäller ut fötterna, då har de oftast bestämt sig att de ska. Precis. Att de och då ska. Får man ofta en, liksom en fin, och så stannar de upp och då är det ganska tacksamt att skjuta upp. Precis. Och där har vi ju en utfärgad hanfågel, ja. Som är i sån vinterprakt direkt. Just det. Och sen har vi här en, ser ni storleken, en ungefär lika stor, inte riktigt lika stor. Och det är en ung hane. Ser ni att den har liksom brunt huvud och
får den här kindfläcken. Just det. Och du, de kallas för knipgubbe. Gubbe, säger man. Just det. Och kärring. Ja. Och här har vi ju kärringen då. Den är ju lite mindre och brun så. Och får en lite röd fläck här på näbben. Just det. Så. Just. Ja. Och så har vi Viggen. Så Viggen, hane här. Med, nu syns tofsen lite dåligt, men man har ju som en liten tofs. Ja. Och en väldigt bred näbb. Så. Just det. Ja, fantastiskt. Ja. Morgon, dag nummer 2 på våran första sjöfågeljakt någonsin. Det är ju som ni ser strålande förutsättningar med, förutom att solen är i ögonen, vilket är väldigt skönt, men det har vi hjälpmedel mot. Så är det sydvästlig vind, det vill säga det blåser utifrån så vi har lä där vi sitter. Och det har ju varit superkallt så att det är fruset inne i skärgården. Och till och med bottenviken är frusen. Så då flyttar mycket fågel ner. Så att nu har vi testat ett nytt ställe idag och det har varit lite fågel i rörelse, så vi ska se om vi är på rätt ställe eller om vi behöver flytta oss. Så att, nu är det bara ladda och vara redo. Något som de inte gillar i alla fall. Trögt! En sköt vi där. De är snäppet längre söderut. Det har varit några omgångar. Okej. Okay. Men de har liksom bara... Kniper. Ja, så jag sköt ju en precis där du kom. Den kom ju in fint. Men... Ja, det var den enda som har slagit. Och de andra bara drar, eller? Mm. Ja. Nej, jag tror alltså vi gör om, gör rätt. Att vi flyttar ner ett hack. Det är ju en liten stund och lite bök, men jag tror inte vi kan inte bara sitta här och sola oss liksom. Nej, det är inte därför vi är här. Nej. För flyttning. Ja, som ni ser har vi byggt om vår lilla koja. Och nu sitter vi så att bakom den här lilla holmen så har vi is. Så vi sitter egentligen med, längs med iskanten nu. Där vi satt tidigare så var det öppet vatten runt. Vilket gör att det blev inte lika tydligt att de skulle vilja vara där. Så, att, så nu hoppas vi på att det blir bra. Den här går ner, den här går ner. Där ute.
precis bakom. Precis bakom. Man mäter till, till de här närmsta vättarna så är det, det är 18 meter. Och den storskaken vi sköt, den låg på 42 meter. Så att det är svårt med avstånden när det är så öppet vatten. Så att den här som vi fick här ute nu, det var nog på 40 meter. Så att det är nog lätt att ligga bakom. Man skjuter bakom för att man missbedömer avståndet. Så när det känns riktigt nära, det är då det är bra avstånd. Nej, du ser. Det där är något som inte är bra. Den där trodde jag skulle komma in, men så nu ligger ju båten jättetokigt också. Hade det varit ett hotspot så har den där bara brakat ner. Ja, då skulle han ner. Nej, men det är onekligen så att man ska vara där de är, det låter ju dumt att säga. Ja, precis. Men där de har hittat sina, liksom, försöka hitta ställen de vill vara. Ja, och det är ju oftast naturliga där de vill ha sina matplatser där de ligger och äter. Ja. Jag har ju provat många gånger, man provar ett nytt ställe och tycker här ser det ju bra ut. Ja. Och det kan vara mer att det är ett bra ställe som här till exempel, att i nordväst så är det blir en fin lä yta så här. Just man det. Sitter bra med lite skydd i ryggen. Ja. Men de vill inte fälla där. Ja. Ja, för igår var ju nästan löjligt. Det var ju det flög de in bara. Ja, när du var ute och hämtade med gummibåten och stod och viftade där ute. Då kom de och slog. Mens. Ja, visst. Och nu ser de, ja, men de vill liksom inte in under 40 meter. Nej, de skyggar. Några har ju slagit, men nu flyger det lite grann, ser jag här. Men de, man ser de kupa vingarna, tvekar lite grann och så drar de vidare. Ja. Ser du. Men om man vill prova på det här, vad skulle du säga? Nu är det ju snö och då ska man ju såklart vara vit och smälta in med det här skyddet. Vad kallar du det för när man bygger så här? En skåre. En skåre. Ja, visst. Att den ska vara vit så här års och ja, är det inte snö så får man ju ha den. Ja, då ska den ju vara bergs som berghälla liksom. Och kan du sitta liksom högre upp mot vegetation, då kan du ju ha kammonät och så. Just det. Men jag tycker de här traditionella skårdukarna som är, det är en gammal tygpresenning som är grå. Ja. Och så har jag bättre på med lite svart färg liksom. Och, sen då, val av plats, om du skulle liksom reka. Ja, men det är det som är det viktiga, att du sitter på en plats där de vill, en naturlig matplats där de vill slå och äta. Ja. Det är då du får, och då brukar det ju vara så att det är en uppmurad skjutplats, en skåre som är kanske 200 år gammal, då vet man att där är det bra. Här har någon anstängt sig för att det här, är bra. Här har det skjutits mycket fågel genom tiden. Ja. Så sådana ställen är, men det är ju inte... Det är inte säkert att man hittar såna. Oj, det var ju en riktig fullträff. Snyggt. Bra! Ja!
Ja, det är ju fantastiska fåglar. Det är en bra dunkudde det här. Ja, det är nog riktigt, riktigt isolerande hur de kan ligga i isvattnet och... Det är ju fötterna här som man undrar riktigt, men jag tror att de släpper inte ut mycket blod i foten liksom. Nej. För och det är ju sen muskeln kommer ju högre upp och den är ju väl indunad så att säga. Ja, och precis. De har ju mest tjock duntäcke här på magen när de ligger i vattnet. På ryggen är det lite tunnare, men just det. Ja, men det är otroligt vad vi har fått uppleva här i de här två. Det är så sagt första gången jag jagar sjöfågel. Det är roliga äventyr vi har fått vara med här. Om ni inte har sett det tidigare så har vi ju jagat först skarv. I september med Mattias och sen har vi jagat säl på våren. Och nu har vi fått uppleva en magisk vinter, två magiska vinterdagar i skärgården. Ja, riktigt fint. Så vi tackar för att vi får hänga på dig. Och så får vi väl hitta på något nytt. Ja, det tycker jag. Ja, det finns ju fler finns saker mer att jaga här ute. Botanisera i. Ja, verkligen. Välkomna tillbaka. Tack för det. Och kul att ni har tittat. Så att på återseende.